Hej, Johan heter jag. Ska ta lite prover och så på dig. Är du vaken? Hallå? Jag larmar narkosen. Ja, gör det. Varför hamnade vi här? Hur hamnade vi här? Hade vi kunnat göra någonting annorlunda? Här börjar det. I det här kritiska ögonblicket. I denna stund måste vi dygnet runt, alla dagar om året, skilja friskt från sjukt och icke-akut från akut. Varje sekund, varje minut i hela landet. I genomsnitt triagerar vi 5 patienter varje minut i Sverige. Det blir över 2,5 miljoner akutbesök varje år. Och folk kommer med alla möjliga besvär. Du, igår jag var och högg lite ved och så hemma. Så slant jag med öxa då och så högg jag med fingret och... Ja, jag tänkte det går väl över. Men jag har inte gjort det. Jag har fortfarande... Ja, det blöder och det gör lite ont och så. Och det börjar då på morgonen. Det är något, det känns som det trycker över bröstet. Ja, men alltså det är ju min elallergi alltså. Den har varit lite jobbig nu på sistone och jag känner att jag behöver ha en sjukskrivning typ så här 3-4 månader. Jag behöver vila upp mig lite. Jag ska gå en hundastrologikurs efter sommaren. Så att, Det började, tror jag, kanske när jag skadade knät i 87, tror jag det var. Jag tänkte, ja, där så ser det ut och här har jag liksom toppen på den här. Jag tänkte, kan ni fixa det? Jag ser ihop det, eller inte vet jag. Men sen, men några år senare blev jag opererad och då, sen dess har jag inte haft mediciner. Jag dammsög då. Och så... Ja, så halkade jag. Ja, jag hade inga kläder på mig då, men... Och så sökte jag hudkliniken då. För att jag hade fått någon sån där prick. Men, och nu undrar jag, alltså diarréer? Jag hade en liknande period för ett år sedan. Men då sa man att det var gastrit och då hade jag sura uppstötningar och så. Men nu, det är inte alls på det viset. Folk söker för allt möjligt. Men bara för att det är vanligt så är det inte lätt. Det är svårt att triagera. Och när man tror att man sett allt, ja, då kan man ändå bli förvånad. Hur hittar vi aortadissektionerna om var tredje har normalt blodtryck? Hur hittar vi hjärtinfarkterna om var fjärde inte har ont i bröstet? Hur hittar vi meningiterna om mindre än hälften av patienterna har den klassiska triaden av huvudvärk, feber och nackstillhet? Vi har inte pengar att ta prov på alla patienter och därför måste vi riskstratifiera och prioritera. Det här är varför vi använder RETS. Det är enkelt och säkert att användas och därför används det i alla av Sveriges regioner och landsting. För att använda RETS samlar sjuksköterskan in vitalparametrar och en kort strukturerad anamnes. Det matar man sedan in i RETS-algoritmen som ger en rekommendation som man kan utgå ifrån. Det är förslag på övervakningsnivå, prioritet och provtagning. Baserat på triageringen rekommenderar RETS både provtagning och monitorering. Och det gör inga andra triagesystem. Här kan RETS hjälpa oss att rädda liv. I en studie så var RETS en av de känsligare sätten att identifiera patienter med svår sepsis. Det har även funnits fall där man i efterhand har sett att om man hade använt RETS så hade man kunnat upptäcka en svår sepsis flera timmar tidigare och kanske även rädda ett liv. Ett system är riskfyllt om en persons bedömning skiljer sig väldigt mycket från en annans. Flera studier har visat att med RETS gör man likadana bedömningar oavsett om man är erfaren eller oerfaren. Och ett standardiserat arbetssätt skapar trygghet både för patienten såväl som sjuksköterskan. RETS används inte bara på vuxna utan även på barn och inte bara på patienter med somatiska åkommor utan även psykiatriska åkommor. Det här är några av anledningarna till varför RETS används i hela Sverige idag och i många andra länder, allt från Norge till Nepal. RETS är ett alltomfattande system oavsett var du träffar patienten. Hemmet, ambulansen, legevakten, akutmottagningen. Systemet är designat för akut sjuka människor. Och desto bättre man förstår RETS, desto säkrare och snabbare kan man triagera patienter. Jag vet inte, jag tränade igår och tänkte det är säkert träningsvärk, men jag känner inte riktigt igen det. Och det känns annorlunda när jag andas. Och jag har aldrig känt så förut. Så vad gör vi med vår patient som har ont i bröstet? Vad skulle du göra?
Det är väldigt svårt att göra en bedömning från en kort videosnutt. Men med vitalparametrar och några riktade frågor kan vi med hög säkerhet säga vilka blodprover vi bör börja ta och hur snabbt en läkare bör bedöma honom. Vissa insjuknanden och dödsfall kan vi inte förutse eller förhindra. Men så snart vi träffar en patient, antingen ute prehospitalt eller inne på akutmottagningen, så måste vi så fort som möjligt se till att de sjukaste får rätt vård. Och det kan vi göra om vi blir duktiga på triagering. Varmt välkommen till Rätts!